ÖSK-TV presenteras i samarbete med Endit, enkel IT. Hur bedömer du matchen mot Malmö? Ja, jag tycker vi gör det ganska bra ändå. Vi börjar väldigt bra och gör två mål, men samtidigt har vi mycket av spelet tycker jag. Det skapar lite fler lägen också och sådär. Så jag tycker vi ska ta med oss det i alla fall och fortsätta med det. Sen känns det som vi blir lite trötta i andra. De gör några byten och kommer lite mer fart och lite sådär. Och sen får de ett relativt tidigt mål som är ganska psykologiskt viktigt för dem. Och få igång publiken och allt sånt där. Och sen fortsätter de köra på och vi blir bara tröttare och tröttare. Så tyvärr kan vi inte få med oss ett kryss i alla fall. Vi fick en liten snöplig återstart där med träningsmatchen och fotskadan i Norge. Men sen dess har det liksom formen varit ruggigt stegrande. Hur känns kroppen nu? Jo, det känns bra faktiskt. Som sagt, jag var ganska nöjd med matchen sist. Och sådär. Sen har jag varit lite utanför, så det var bara att kriga på liksom, och borra ner huvudet och köra på. Liksom. Så det försöker jag visa hela tiden. Och det var skönt nu att få starta och ändå göra en bra match. Tycker. Konkurrensläget nu, hur bedömer du det? Det är bra, men det tror jag är viktigt också. Att alla ger 100% hela tiden och ingen är säker på sin plats. Så det är bra, två bra nyförvärv och det ska nog komma in i laget och gör det väldigt bra. Har du hört snacka mycket med Sobra och Nordmark? Ja, lite grann har jag gjort. Och sådär. Så de verkar sugna. Och de har väl inte spelat så jättemycket. Och sådär. Så de är ju sugna på att spela. De ska visa det hela tiden. Ett AIK som du känner väldigt väl. Det är klart att det har hänt mycket sedan du lämnade. Men vad ska vi se upp med främst? De har en del vassa spelare. Bland annat Nabil Bahoui och Henok och Celso och sådär. Offensivt sen har de väldigt bra backlinjer. Så det är ett väldigt bra lag. Så vi måste 100% insatt i arbetet. Sen vara noggranna med allt vi gör. Men det är en tuff match, men det är ingen omöjligt. Ska det sitta skönt med en trea, va? Ja, absolut. Vi skulle behöva det. Och det ska vi nog se till att vi får också.